Nu om Ukraina, vars invånarantal har varit under stor press i decennier. Vid självständigheten 1991 fanns drygt 52 miljoner invånare inom landets internationellt erkända gränser. Men sen dess har befolkningen rasat, till stor del på grund av lågt barnafödande och ukrainare som flyttat utomlands. Och efter Rysslands fullskaliga invasion har kurvan fortsatt brant neråt. I början av förra året fanns det drygt 37 miljoner invånare. och Om inte trenden bryts kan befolkningen år 2041 ha minskat till 29 miljoner enligt den prognos som Ukrainas regering lutar sig mot. Alltså nästan en halvering av befolkningen sedan självständigheten. Och den demografiska krisen ligger högt på regeringens agenda. Vi ska strax höra Ukrainas socialminister. Men först om ett av de program som ska öka barnafödandet. Vi vill att det som har hänt efter oss ska ha lett till att barnen att Ukraina Демократична, цивілізована, і щоб ті діти відбудовували Україну. І тому потрібно робити все для відродження української нації. Дуже хочеться, щоб чоловік бачив, як дитина росте, тому що це дуже бажана дитина. Але доводиться виходити з ситуації як, як воно є. Halina promenerar med sin dotter Polina i bostadsområdet i Lviv där hon bor. Polina var ett av de första barnen som föddes med stöd av den nya lagen. Hennes pappa strider vid fronten i Donbass och hon har knappt träffat honom. Liksom Irina och Alexander passade Halina och hennes make på att frysa in hans spermier när han blivit sårad och var hemma för rehabilitering. Ми ще сподівалися, що нас вдасться, щоб він до переносу був тут з нами. Але оскільки війна не чекає, то ми заморожували біоматеріал, заморожували сперму, і вже далі лікування проходила я сама. Приїжджав на Христини до дитини на пологи. І от зараз він приїжджав, коли донечці було трошки більше семи місяців. Наступний раз наразі не можемо планувати, коли він зможе приїхати. Але сподіваємося, що до кінця року буде можливість. Ви думали про це, що йому і він може там померти? Що... Ми ніколи не знаємо, що що нас чекає завтра. Але я стараюся від себе ці думки відганяти все таки плани на майбутнє в нас кардинально змінилися. Він розуміє, що він будь-якого дня може загинути. А сколько там? О, тут сотні, сотні. Тут багато їх. В таких умовах зберігається біологічний матеріал, ембріони, яйцеклітини, сперматозоїди зберігаються тут. І таких нас багато діогарів. Це наші майбутні українці. Тут вони є. Professor Stefan Schmil reser runt i världen för att få fler länder att stödja Ukrainas kamp mot den minskande befolkningen. Den det är hur många kvinnor har fötts per år, är 0,7. Det är den lägsta siffran i världen. Jag tror att det att hjälpa hjälper Ukraina, och europeiska fonder är 350 par har hittills deltagit i programmet på professor Schmill's kliniker. Han har själv investerat alla sina besparingar för att ge ukrainska soldater möjligheten att skaffa barn. Även om staten betalar infrysningen av genetiskt material IVF-behandlingarna kostsamma för dem som behöver dem. Men professor Schmil låter soldaterna göra även dem gratis. Han ser det som sitt bidrag till Ukrainas överlevnad. Vi måste göra det här. Vi måste. För material måste bevara biologiskt material. Och när de sen återvänder till fronten, så ska de ha möjlighet att få barn. När lagen om rätten att frysa in sperma och ägg först antogs var inte postmortal reproduktion tillåten. och Klinikerna tvingades förstöra det genetiska materialet om soldaten stupade. Men efter starka protester från det ukrainska samhället kan soldaten nu bli förälder även efter sin död. Bara på den här kyrkogården i Lviv vilar idag över 600 stupade soldater. Мовня і щуко шолда. Програма дає надію тим жінкам, які в такій самій ситуації, як я. Це є насправді дуже велика надія, дуже така ця… ниточка, за яку тримаєшся, за яку хочеться жити далі і думати, думати про майбутнє, а не жити от одним днем і не жити тими новинами, які ти кожну хвилинку можеш отримати. Тобто ну, програма дає, дає шанс на майбутнє.